handlar om vad man ska titta på en flicka när man tittar på en flicka första gången. Man ska inte titta på rumpan. Man ska inte titta på brösten. Alla barn håller för sina öron. Man ska inte titta på... Man ska titta på ögonen. Och om de glittrar, då ringer man på. Tack för mig! Underbart att få spela för er här ikväll. Puss och kram! Yeah.